Tjena allihopa och varmt välkomna ska ni vara tillbaks till kanalen. Det är så att idag så är jag med ännu en ganska rolig gissningsvideo. Ni verkade verkligen älska den förra videon som jag gjorde där jag skulle gissa fotbollsspelare utifrån deras transfers. Och idag så är jag här med någonting liknande. Det är så att samma kanal har släppt en video som heter Can you guess the World Cup team out of their players or something sådär. Vilket om jag förstått rätt kommer alltså visa en startelva med, istället för spelare så ser man vilken klubb de spelar för. Och sen ska man alltså gissa vilket lag det är. Och jag tänker att ännu en gång så gör ni testet med mig. Det vill säga att ni gör testet och kommenterar hur många poäng ni får. För jag vet inte hur många det kommer vara, men visst, kanske 15 som förra gången, 15, 20, 10, mellan där. Och så kommenterar hur många rätt ni får. Och innan ni kommenterar att jag ser väldigt vit ut, så är det för att det är dåligt ljus just nu. Okej, det... ja. Bara så att, ja. Men vi gör inget speciellt utan vi trycker igång videon helt enkelt. Där. Man har 20 sekunder på sig på varje lag alltså. Oj, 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 vänta, va? Shit, den blev rädd. Det måste vara... Okej, jag tror jag vet vilken lag det är. Jag väntar tills det är en sekund kvar innan jag säger vad jag tror att det är. Jag tror att det är Uruguay. Jarra, där har vi ett, där har vi det. Exakt, exakt. Okej. Oh shit, vad fan är det här? Helvete, jag vet fan inte alltså. Jag bara gissar, är det Argentina? Ja, det var det, nice. Nice. Jag tänkte mest anfallet där. Jag var väldigt osäker på försvaret, men all right. Det var rätt i alla fall. Ja, det här finns väl bara en, det kan vara så. Eller? Ja, det finns bara en jag tänker på som det kan vara. Och det är Polen. Yes, all right. 3-1 är så länge. Vad har vi mer då? Det har vi ju easy peasy. This is easy as well. Jag håller med. Alltså det här är easy. Jag kan ju den här. Har jag fel på den här, då bjuder jag alla som likar den här videon på en knocko alltså. Och det där är utan tvekan Tyskland. 4-1, all right. Oj. Okej, jag tror jag kan. Jag grundar den här mest på två spelare egentligen. Sen vi får se om det är rätt. Jag tror det kan vara Egypten. Yes. Jag tänkte på El Nenni och Salah egentligen. Det var dem jag så grundade på. Okej. Jag är lite osäker, men är det, kan det vara Frankrike? Ja då, nice. Alright, ja, jo. Oj. Oj, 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 vad är det här? Oj, ja. Kan det vara Turkiet? Nej, Nigeria, okej. Är det Akia, Ivobi, Moses, Akia, jo. Det är logiskt, ja. Den här kunde jag först jag hade fel på. Jag är lite osäker, fan. Jag känner mig väldigt osäker, men jag tror att det är England. Yes! Okej, okay, skönt, skönt. Jag var liksom glad att jag får rätta då. Okej,
Den här var lite klurig. Kan det kanske vara... Kan det vara... Schweiz? Okej, nej. Jag hade ingen aning faktiskt. Nej, den där hade jag ingen aning faktiskt. Jag ger den. Okej, okay, jag vet exakt vilken lag det här är. Jag vet exakt vilken lag det här är. All right. Och jag hoppas att varenda en kunde ha, för det är Sverige. Men kom igen. Så stänger de av videon där. Men det där är ju Sverige. Där har vi Olsen, Granqvist, Lindelöf. Det är Sverige. Men det var allt för den här videon, det var ändå förvånansvärt kort antar jag, för det var, den här videon var inte så överdrivet lång. Men om ni vill se mer sånt här, om ni fortfarande gillar så här VM-quiz och liknande, så lämna en like och kommentera så vet jag. Och kommentera sagt hur många rätt ni fick. Jag fick, var det 10 länder så fick jag 2 fel tror jag, det var Schweiz och Nigeria. Och jag säger ett ärligt fel på dem, jag kunde faktiskt inte dem. Jag kunde inte dem. Men tack för att ni kollade på den här videon, som sagt, prenumerera om ni vill se mer sådana, lämna en like, kommentera, så får ni vara bra, tack för att ni kollat, ni får helt underbart, hej då!